Alltså magkänslan säger ju att om vi nu inte ska ha ett fossilt samhälle framgent så borde vi inte heller skicka in våra pengar där dit. Vi borde ta bort våra pengar därifrån. Men det är ju inte riktigt så enkelt. För det första så är det ju långt ifrån givet att om jag inte investerar i de här bolagen så kommer de därmed att minska sina koldioxidutsläpp. Man kan ju hävda att vi kommer ha kvar det fossila samhället ett tag till tills vi har lyckats fasa ut det helt. Och under den tiden så kan det ju ändå vara bra att de här bolagen, att de har ägare som är nagelögat på dem och som kräver att de ändå ska jobba så ansvarsfullt som det är möjligt inom den här egentligen ganska oönskade branschen. Hur kan kapitalägare som pensionsbolag och fonder göra nytta och ta ansvar? I den här poddserien träffar jag forskare och personer som representerar extremt mycket kapital. Det här är Ägarpodden från AP7.